God morgon alla krigare och kämpar. Och varmt välkomna till en ny video här på kanalen. Torsdag idag. Och som ni ser så är skägget borta. Jag lovade ju att jag skulle raka skägget om jag nådde 1000 följare på Instagram. Vilket jag faktiskt nådde för en vecka sedan. Så fick jag stå mitt kast och dra av det också. Så nu ska jag bara låta det växa ut igen. Se till att sköta det också från första början så att ja, det håller sig i schack. Ja, det är då torsdag som sagt. Och det som väntar för mig nu är löpandet 25 minuter. Och sen senare idag ett ryggpass. Och efter passet så ska jag försöka ta mig ner till affären och hämta mitt paket. Jag fick det igår, mitt första ambassadörspaket hos Flexstore. Men igår så jag gav fan i att cykla ner och hämta det för att jag kände att jag inte orkar helt enkelt. Men jag ska försöka hämta det idag. Ja. Vad har mer hänt sen sist? Inte jättemycket mer. Nej, det har inte hänt så mycket mer. Som sagt, jag fyllde i år för... Vad blir det? Det var väl en vecka sen, typ. En helg sen eller något. Nej, det är mer än det. Nu är det ju det. I alla fall. Jag ska nu ställa mig på bandet. Och sen fixa frukost. Så vi hörs lite senare sen. Och så där då. Jag ska höja stolen. Den sjunker. Nu är det dags för lunch. Tidig lunch för mig alltid. Innan jag ska ner till gymmet. Nu har skit på skärmen. Så. Och det är då matlåda. Det är kycklingpyt. Osvart vinbärsgelé. Som vanligt så lägger jag upp här på skärmen hur många gram det är, kalorimässigt och sådär. Ja, så jag ska äta det. Titta, How I Met Your Mother, börja om med det igen. I brist på annat att titta på. Jag har sett klart Fresh Prince of Bel-Air så måste ha något annat att titta på. Ja, ska äta det, sticka till gymmet, köra rygg och sen sticka och hämta mitt paket. Kolla även om nya, eller nya, men julsmakerna på Nocco har kommit in här. De har ju faktiskt tagit tillbaka nu så att jag har juläpple, skumtomte och blåbär. Jag älskar skumtomten. Den är så jävla god. Men jag ska i alla fall äta så vi hörs lite senare. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Yeah.
exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, pass. Jävligt bra pass som ni kunde se. Sista övningen är ny för min del. Jag har inte kört den tidigare, men jag har sett en del som har kört den och tänkt att jag kanske ska köra den. Det har inte blivit så för jag har gått bort. Men nu satt jag och tittade på Niro innan jag stack till gymmet och såg att han körde den. Dock kör han i lastdragsmaskinen. Jag har svårare att göra det bara för att stödet för benen kommer i vägen för mig. Den hamnar i min rygg, vilket gör att jag får dra snett ut. Det är obekvämt. Här kommer det lite mer rakt på, så det var lite bättre. Och sen har jag avslutat med lite bänk. Jag kör bänk varje dag. Det finns en anledning till det och det är någonting ni kommer att märka. Så nu ska jag stretcha ut ryggen, ner, byta om, sticka och hämta paket och sen åka hem. Så vi syns hemma sen. Så där, nu är jag hemma. Jag har varit hemma, ätit, åkt iväg igen. Jag fick nämligen inte med det där på cykeln. Så det var bara att åka hem, käka, åka ner med mamma och pappa igen, hämta ett med bil. Och nu har jag äntligen duschat också. Så nu ska jag sätta mig och ta det lugnt, dricka en sån där. De är tillbaka, jag älskar dem där. Ta det lugnt innan det är dags för nästa mål. Och sen öppna paketet vart efter. Det blir lite senare. Ja, jag känner mig lite trött. Har fart som en tok. Så nu ska det bli skönt och sätta sig och slappna av. Så jag säger som så, vi syns lite senare när det är dags för mat. Ja, nu är det då dags för mat. Vi har kyckling, nudlar och gurka. Lägger upp på skärmen hur många gram det är av varje och kalorier. Sen efter det här så är det dags att öppna paketet och spela in det här. Så den videon kommer ligga före det här, tror jag. Jag tror det blir så. Ska väl även köra live idag, tror jag, på Insta, kanske. Ja. Oh. Vad ska man mer säga? Jag är spänd på faktiskt öppnat. Men just nu så är jag jävligt hungrig. Så jag ska äta. Så vi syns lite senare sen. Och där är det dags att avsluta denna vlogg, denna dag. Och krypa i säng. Klockan är så mycket som 22 och 23. Så
Ja, nu är det dags att krypa ner i sängen. Vi är upp imorgon igen som vanligt, 6:45 på morgonkardion. Som varje dag. Ja, jag tycker det har varit en bra dag. Har fått en hel del gjort ändå. Även om det inte känns som det. Men ja, jag har nog fått en del gjort. Ryggpasset blev som sagt bra. Värmde upp som ni såg med chins för en gångs skull. Alltså, ja, inte världens vackraste. Men ja, en uppvärmning. Jag kör typ aldrig chins annars. Så det var bara lite typ av test idag. Men jag kommer nog fortsätta jobba lite på det. Hoppas att ni har tyckt om dagens pass. Sista övningen som ni såg, det var en ny övning och ja, den var faktiskt bra. Och det är en övning jag kan rekommendera till folket. Så nu ska jag krypa i säng. Lite trött, inte jättetrött. Jag har på kvällen efter jag käka och titta klart på Vägens hjältar som jag tittar på till det. Så ja, har jag suttit och spelat in video till paketöppning. Den ligger före den här. Och ja. Sen då, vad gjorde jag sen? Jo, jag satt och tittade på film. Slog igång Hotell Transylvanien. Ja, sen har jag inte gjort så mycket mer. Titta på ett litet YouTube-klipp nu innan jag inte skulle gå och lägga med. Så nu, dags att sova. Och har ni tyckt om dagens video? Ge tummen upp. Uppskattas alltid. Som vanligt. Och som sagt, som jag har sagt flera gånger om. Är det något speciellt ni vill se? Så kan ni lämna en kommentar nere. Eller också så kan ni gå in och skriva till mig på Instagram som ligger på skärmen. Försöker att svara så fort jag kan där, men ibland kan det dröja lite. Eller också så kan ni skriva till mig på Snapchat som finns uppe på skärmen nu. Det är likadant där, jag försöker svara på alla och så fort jag kan, men ibland så kan det dröja lite. Men ett svar kommer oftast. Ja, och så får ni inte glömma att är ni nya på kanalen, lägg en prenumeration och sprid gärna kanalen vidare. All spridning jag kan få är jättebra. Ja, men i övrigt så var det allt för mig för idag. Så säger jag tack för mig och på återseende i nästa video. Så får ni ha det så bra så länge och ta hand om er. If I do this every day, I feel like I'm anytime she walk away, we go out. She wanna be down to do it.